3, 2, 1. Hej. Idag, väder. Las Palmas, 32 grader. Över till Jesse. Tillbaks till Jekko. Då så, då ska vi se här. Gamla nyheter. Buss. Från där till där. Ja, vad är det här nu då? Det här är inte kul. Utrikes. Ja. Över till Jekko. Yes. Spanien. Molnigt. Inga mer nyheter. Snälla Rara. De har blivit normala! Över till Jesse.